Välkomna ska ni vara till vinnare V75, den här guldhelgen med V75 idag och V75 igår. Vi sammanfattar V75-tävlingarna från Gävletravet. Start här i lapporten i 75 av tredje avdelen i V5s första. Vi har hel och jävla transportstopp. Starten har gått lopp 7, V75-3. Där är framme nummer 1, Quiet Please. Utmanas av 2, Cutter Star. Som tar över ledningen snabbast från tillägg 4, Super Benny. Galopp för 11, Aileron och 8, LSV Linnea. Ledningen har 2, Cutter Star där bakom 1, Quiet Please. Som tredje häst 4, Super Benny där bakom 3, Fitzcarraldo. Följs av 5 Mystic Accident, tar i ryggen 6 New Moon Face. Då utmanar nummer 4 Super Benny om täten, pressar och tar över. 500 meter hade vi en 19,7. Snabbt fram i andra spår 3 Fitzcarraldo. Pressar på ledande 4 Super Benny, gör 3 Fitzcarraldo. 3 Fitzcarraldo, Erik Adielsson tar över kommandot, 2 då i ryggen, 4 Super Benny. Där bakom 2 Cutter Star, 1 Quiet Please. 50 invändigt, 5 Mystic Accident, där bakom 6 New Moon Face. Som första häst i andra spår en bit ner 9 Västerbo Hard Cash, följs av 7 Lady of the Lake. 1000 meter på en 16,7. Ut då i andra spår 4 Super Benny. Blir då tredje utvändigt för 7 Lady of the Lake där bakom 12 Countdown, följs av i andra spår varande 10 Mr. Miles. Avslutar i andra spår, gör 14 Super Santos. Avslutar invändigt, gör 13 Elegance Brodde. Där framme i täten Erik Adielsson och 3 Fitzcarraldo har på utsidan 4 Super Benny. Gav andra utvändigt till 9 Västerbo Hard Cash. 1500 meter efter en 17,5. Tredje utvändigt tittar vi 7 Lady of the Lake där bakom 12 Countdown. Har i sin rygg nummer 10 Mr. Miles där bakom 14 Super Santos.
Vi hade rygg på ledaren, 2 Cutter Star där bakom, 1 Quiet Please. Fjärde invändigt, 5 Mystic Accident där bakom, 6 New Moon Face. Avslutar invändigt, gör 13 Elegans Brodde. Då har vi mindre än 1200 meter kvar i ett lopp över dryga 3 km. Anför gör 3 Fitzcarraldo. Passerar 2 varv på 1.18,1. Vi ger oss ut på slutrundan. 3 Fitzcarraldo har på utsidan, 4 Super Benny. Andra utvändigt, 9 Wester Bohad Cash där bakom, 7 Lady of the Lake. Drygt 800 meter kvar för 3 Fitzcarraldo. Ska strax ut på sista bort till långsidan, har på utsidan 4 Super Benny. Då provar vi att tredje spår, 9 Wester Bohad Cash. 9 Wester Bohad Cash går fort här med mindre än 600 meter kvar. Fortsatt leder nummer 3 Fitzcarraldo, får nu på utsidan 9 Wester Bohad Cash. Dryga 400 meter kvar för 3 Fitzcarraldo, ha på utsidan 9 Wester Bohad Cash. Fritt för 2 Cutter Star, 1 Quiet Please. Vi är i utgången av slutsvängen, strax inne på upploppet, 3 Fitzcarraldo, ha på utsidan 9 Wester Bohad Cash. 9 Wester Bohad Cash på väg att koppla greppet, luckan har kommit för 2 Cutter Star. 9 Wester Bohad Cash, 2 Cutter Star närmar sig, 9 Wester Bohad Cash, 2 Cutter Star. 9 eller 2 in mot mål, 2 Cutter Star före 9, hårt mellan 1-5 om tredje platsen. Conversations. I asked for this moment, but you turned away. Sad like a lonely child, broken the day you're born. I held the light to you, but I was so vain. Då på nummer 2, Quattro Star, 40,85. Platserna 7 och 20, 2,61, 13,14. Vinnerodds 40,85, platserna 7 och 20, 2,61, 13,14.